Hej Staffan, du lagar mat här på Gassons forum. Vad tänker du bjuda på? Det blir lite skark och lite syrade grönsaker och picklade grönsaker till, till förrätt. Eh, sen kommer det bli lite hjälmajös med tillbehör och sen blir det sockerkaka. Så det kommer bli väldigt eh, eller basic matlagning. Vi kommer göra tre stycken serveringar men det kommer vara liksom huvudråvaran som är väldigt väldigt god. Och ni, ni, du var med och lagade mat förra året, vad är det för skillnad från, jämfört med förra året? Ja, vi har dragit ner det med ungefär 100 rätter så det är lite, lite enklare i år. Eh, eller inte enklare ska jag inte säga att det är, men det är annorlunda. Eh, mer att det ska vara, vi använder oss av vinterskafferi. Eh, vilket innebär att vi har eh, syrat och rökt och eh, fryst allt för den delen. Eh, I den mån det går. Och sen självklart smyger man in någon liten, eh, liten ört för att få lite, lite lyft någonstans. Eh, men det är, det är liksom tänket i det, att få vinterns, lite, lite tribute till vintern. Hur ser det ut med dryckerna? Dryckesalternativen Drykes, till den här måltiden? Det kommer vara öl. För att det passar väldigt bra till mat som liksom har varit picklat och, och rökt och så vidare. Så är det, det urval från Nils Oskar och sen är det från, Eskilstuna, från Eskilstunas ölkultur. Men det låter spännande, alltså så blir det en helt och hållet, dryckesmenyn blir helt och hållet öl. Och sen kör ni en, vad blir det för öl till fisken då? då? En Barley Wine, eh, väldigt alkoholstark men den kommer mötas, vi kommer ha lite stekt lök till fisken som är sötman. Som kommer mötas väldigt bra med det här Barley winet som också är en väldigt tung öl men den har en liksom, tydlig sötma som kommer gifta sig med då. Förhoppningsvis väldigt bra, eller kommer göra det. Eh, och sen är det en Coffee Stout till desserten. Eh, en väldigt mörk öl, men väldigt lätt för att vara en stout. Det låter väldigt spännande. Har du, hjälp, har du någon hjälp i köket eller står du där ensam? Nej, jag har hjälp av Jonas Hammar. Vi körde tillsammans förra året. Och sen en, en av mina bästa vänner, Martin Sjöstrand, kallas för Lungan, hjälper till också. Och sen är det ju massa elever från Restaurangskolan här i Nyköping som är jätteduktiga. Då ser vi fram emot den här måltiden. Tack Staffan för att du tog dig tid.